Gehe. Hörer. Beautiful. Simple classic. Olinda. Förvaltning, fastigheter. Apartments. Sean Fahlin. Very beautiful one. On the grass down there. Kan du trycka ner den, tror jag? Fan. Va? Gick det? Vänta, alltså. Vad fan, vad gör du här? Tror du var botten? Du ser hur skicklig man är på att levla. Mm. Nej. Nej, det var inte så skickligt. Ja, ja. Jag ska inte bråka ihop den här hissen upp och så. Den skulle nog inte fira tanterna på Titanic hela. That's it.